Behöver du hjälp? Kontakta närmaste ungdomsvärd, ordningsvakt eller polis. Festivalområdet kameraövervakas av polis. Your safety is our priority. If you need any help, don't hesitate to contact the nearest host, security guard or police. The festival area is video monitored by the police. Var rädd om hörseln. Använd ögonproppar. Hej Malmö stad! Hjärtligt välkomna! Ikväll kommer att Malmö stad bevittna en av Mellanösterns största stjärnor. Ja! Den här konserten är ett samarbete mellan Riksteatern och Malmö festivalen. Mina damer och herrar, den som väntar på något gott väntar aldrig längre. Nu kommer Syrien och Mellanösterns största stjärna, Lena Chamamyan! Oh,
dedicated to all the people who were forced to cross the sea so they can arrive to the other half of the world, so they can live in peace and they can live. For those who were able to make it, and for those who slept in the dark of the sea.
Thank you.
Mm-hmm.